Undrar vart han är. Alltså här skulle jag ju haft min... Ja, det var han!
Han har kommit hit, han heter King Merk. My other son is also named King Merk. Lådan. Ah shit, han har stökigt här någonstans. Men sluta med de jävla dumma grejerna. Vänta, stäng här så att han inte vet att jag har kommit in. Men ge mig lådan för fan. Jag vill byta. Nej, det är det andra. Okej. Bye-bye! Ska vi ta blow for blow sen som vinner? Vill verkligen göra det. Det är jävla dåligt. Okej, men nu har jag bara halva livet kvar för att möta den riktiga spelaren. Nu stänger jag. Yes! Nej, fan vänta. Jag tror han är där uppe och hämtar en item. Okej. Okay. Vad fan är det man kommer ut då? Vi springer efter bara. Har vi tur så är han kvar här. Tony Hawk's Pro låda. Han vann. Bye! Ja, det här är ännu bättre. Det ska ju vara bra. Nej. Är det bra för fan? Yes. Kolla nu. Let him here. Där han. Ska vi bara vänta? Vi testar och ser vad som händer för att vi bara väntar. Thank you.
Hello.
så taskigt! Åh, oh, gud, så taskigt! Åh, oh, nej, åh. Oh. Det är ändå bara 3-1, så. GG allihopa, tack för att ni kollade, resten av den här känns. Bye bye, bye bye, bye bye.